Arean beskriver hur stor yta ett område har. Och man räknar i två dimensioner. Om man har meter på detta hållet och meter på detta hållet, så kommer enheten bli meter upphöjt till 2. Och det brukar man kalla för kvadratmeter. När man skulle göra enhetsomvandlingar i längd så var vår regel att man skulle flytta kommatecknet ett steg för varje enhet man bytade. Men när det gäller enhetsomvandlingar för area så påminner den här tvåan här uppe oss om att för varje enhetsomvandling så ska man flytta kommatecknet 2 steg istället. Detta innebär då att en kvadratmeter är detsamma som 100 kvadratdecimeter, och ska vi omvandla till kvadratcentimeter flyttar vi kommatecknet ytterligare 2 steg och får då 10 000 kvadratcentimeter. På samma sätt kan vi lista ut att 87 kvadratdecimeter då blir i kvadratcentimeter. Då flyttar vi kommatecknet 2 steg, 87, och så ligger vi till 2 nollor. Det blir alltså 8700 kvadratcentimeter. Och har vi 87 kvadratdecimeter och ska göra om det till kvadratmeter, så ska vi flytta kommatecknet 2 steg åt vänster istället. Det kommer alltså bli 0,87 kvadratmeter. Ska man räkna ut arean av en rektangel så gör man det genom att multiplicera basen med höjden. Kvadraten, som är specialfallet av rektangeln, räknar man ut arean genom att multiplicera sidan gånger sidan. Hos en parallelogram så är höjden inuti figuren istället. Och den här delen till vänster om höjden skulle man ju kunna flytta och sätta här borta istället. Och vi kan då se att arean hos både parallelogram och hos en romb räknar man ut på samma sätt som hos rektangeln. Basen multiplicerat med höjden. När vi kommer till triangeln så är det ju i själva verket en halv parallelogram. Och arean för en parallelogram var ju basen gånger höjden. Men eftersom den då är hälften så stor så måste vi dividera med 2. Hur hittar man då höjden i en triangel? Jo, höjden är den kortaste sträckan från en spets till basen. Och det innebär alltså att höjden måste alltid vara vinkelrätt mot basen. Så vad man gör är att man väljer ut en sträcka i triangeln och kallar det för bas. Till exempel den här. Sedan tar man en bok eller ett A4-papper eller liknande och drar längs med basen på triangeln tills man träffar spetsen. Och där, pang, har man hittat höjden. Och det är bara till att rita in den. Vinkelrätt mot basen, vi kallar den för H. Även om triangeln skulle se ut på det här sättet så väljer vi ut en bas. Och tar vår bok och drar längs basen tills vi träffar spetsen. Pang. Och ritar in höjden. Även om den nu hamnar utanför triangeln. Om vi då ska räkna ut arean på den här triangeln så använder vi oss av basen som är därifrån till dit. Och sen höjden som är härifrån till dit. Arean blir då, A skriver vi för att vi visar att det är A när vi ska räkna ut. Basen blir 8,8 multiplicerat med 6 dividerat på 2. Och då kommer det bli lika med 26,4 och enheten blir kvadratcentimeter. Ibland kan man se i uppställningen lite slarvigt så här att man först räknar ut 8,8 gånger 6 och att det är lika med 52,8. Att man sedan dividerar med 2 och får det 26,4. Men så här får man inte skriva.
eftersom 8,8 gånger 6 inte är lika med 26,4. Det här likhetstecknet och det här likhetstecknet betyder alltså inte samma. Så, man måste ha respekt för likhetstecknet. Vi tar ett exempel för hur man kan redovisa också. En tomt har formen av en rektangel med sidorna 40 meter och 35 meter. A. Vad kostar tomten om priset per kvadratmeter är 95 kronor? Och B. Runt tomten finns ett staket. Hur långt är det? Ja, eftersom det inte finns någon figur i uppgiften så måste vi göra en skiss själv. Och den kan se ut så här. Vi sätter 40 på den sidan och 35 på den sidan. Och då har vi kommit så här långt. Så är det bara att skriva A, för area är lika med basen 40 multiplicerat med höjden 35, och det är ju lika med 40 gånger 35 är det samma som 1400. Och eftersom det är meter vi har haft så kommer arean bli kvadratmeter. Sedan är det kostnaden vi drar fram. Rubriken kostnad. Och den får vi genom att ta 1400 och så multiplicerar vi det med 95 och då kommer det vara lika med 133 000 kronor. Svar. Tomten kostar 133 000 kronor. Om vi sedan även ska räkna ut omkretsen så sätter vi ett O för omkrets och sen adderar vi alla sidorna 40 plus 40 plus 35 plus 35 och då kommer det vara lika med 150 meter. Svar. Staketet är 150 meter.